Låter det bra där ute eller? Funkar sången? Ja, det kan hon. Härligt. Så vi tar tredje versen då eller? Jag börjar med andra. Ja, vi tar andra då. Kör Fredrik! Som en stänkare. Fan, det blir varmt här inne alltså. Oj! Nu har jag satt något annat här, så vilket riv! Wow! Det var fan det tuffaste jag har hört alltså. Det går. Inte alltså. Det var fan det främsta jag har hört. Jag vet inte vad fan. Ja, det var fan. Nej, men då är det ingen fara. Ja, men då är det ingen fara. Men på fel är det ingen fara. Ja, jag måste men det är ingen fara, men på fel alltså. Ändå är jag med. Nej, det är skönt att nej. Ja, det går bra. Nej, det här tror jag inte. Nio kanske. Okej, det är bra. Ja. Funkar med alltså.